Nej, men jag kan hjälpa dig. Det är lugnt. Jag kan hjälpa dig. Om, kan vi byta här bara? Om du... Kan du bara ta... Du ska hämta ett bälte. Jag tydligare, Morty. Kom igen! Tydligare slag! Upp med armböget där, ja! Ta poäng! Kom igen! Bra, Morty! De är snygga där. En till, en till. Det är inte hålla mot korten, kan du slå. Passera då. Vad är Morty? Ni är med huskarna! Ni är med huskarna! 5 poäng skulle ha gillat på tekniskt övningen! Kom igen, upp! Där! 5 poäng! Morty är slå! Hårdare slag mot kroppen, Morty! Hårdare slag mot kroppen! Det är slag mot kroppen! Det är slag mot kroppen! Det är slag mot kroppen! Slå mot koppen, hopp med höger! Ja, det är